Den första bönen jag fick lära mig i mitt liv var den här. Levole laske lojani, armias ole sojani, jossen huomena heräisi, taivasi tykösi tulisi. Amen. Jag har bett den här bönen nu i varje kväll i 50 år, över 50 år. Den är som ni hör på finska, mitt modersmål. Jag har letat efter den många gånger och jag har hittat den i olika versioner, men aldrig riktigt så som den som jag har fått lära mig. Så jag förstår att det är någon hemmasnickrad variant som vi har läst i vår familj. Den bönen ger mig än idag en känsla av trygghet. Och det är lite märkligt, för min barndom var allt annat än trygg. Men det är också ett bevis på Guds oändliga nåd och hur magiskt det fungerar. Att han till och med hörde mig innan jag ens bad själv om det. Fritt översatt till svenska, helt enligt min egen tolkning som kan vara fel, så betyder bönen ungefär så här. Sänk din heliga ande över min sömn. Varmhattigt är ditt skydd. Om jag inte vaknar imorgon kommer jag till dig i himmelen. Amen. Vi ber ur Psaltaren 13. Hur länge ska du glömma mig, Herre? Hur länge ska du dölja ditt ansikte? Hur länge ska tankarna mala? Mitt hjärta ängslas dag efter dag. Hur länge ska min fiende triumfera? Se på mig, svara mig, Herre min Gud. Ge en ny glans åt mina ögon. Låt mig inte somna in i döden. Låt inte min fiende säga att han har besegrat mig. Mina ovänner jubla över mitt fall. Jag litar på din godhet. Mitt hjärta ska jubla över din hjälp. Jag vill sjunga till Herrens ära, ty han är god mot mig. Amen.